Hej allesammans och välkomna till min andra video i min kanal. Hoppas ni ska gilla den. Idag ska vi tillsammans lära oss siffror och klucka på svenska. Då kör vi! 2 olika sorters räkneord, grundtal och ordningstal. Grundtal är ord som är namn på antalet av någonting. Exempel på ord som kallas grundtal är 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ordningstalen skriver man antingen med bokstäver eller siffror enligt samma regler som grundtalen. Exempel, första så kan man som sagt skriva den med bokstäver eller siffror. Alltså att man till exempel skriver en som en siffra och skriver man sista bokstaven från ordet första så skriver man så här. En siffra och tar man sista bokstav från ordet första. Andra, alltså man skriver det med bokstäver som sagt. Eller så skriver man som en siffra och följer den med sista bokstav i ordet andra, vilket är ju A. Tredje, så här, med bokstäver. Eller som en siffra, 3, och följer den med sista bokstav i ordet tredje. Samma sak med fjärde, med bokstäver. Eller som en siffra 4 och följer den med sista bokstav i ordet fjärde. Ordningstal. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nionde, tionde. En gång till. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nionde, tionde, elfte, tolfte, trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, artonde, nittonde, tjugonde. En gång till. Elfte, tolfte, trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, artonde, nittonde, och tjugonde. Singulär och plural. En boll. Flera bollar. En boll. Flera bollar. En elefant. Två elefanter. En elefant. Två elefanter.
tre möss. En, två, tre möss. Fyra ballonger. En ballong, fyra ballonger. Fem apor. En apa, fem apor. Sex ankor. En anka, sex ankor. Sju hundar. Sju hundar. En hund, sju hundar. Åtta bilar. Åtta bilar. En bil, åtta bilar. Nio kaniner. Nio kaniner. En kanin, nio kaniner. Tio dövor. Tio dövor. En döva, tio dövor. Elva elefanter. En elefant, elva elefanter. Tolv hjärta. Ett hjärta, tolv hjärta. Tretton målare. Tretton målare. En målare, tretton målare. Fjorton bananer. Fjorton bananer. En banan, fjorton bananer. Femton böcker. Femton böcker. En bok, femton böcker. Sexton äpple. Sexton äpple. Ett äpple, sexton äpple. Sjutton träd. Sjutton träd. Arton glasögon. Arton glasögon. Nitton får. Nitton får. Tjugo väskor. Tjugo väskor. En väska, tjugo väskor. Läs datumen. 30 april. Dag, månad. 30 april. 30 december. 30 december. 29 augusti. 29 augusti. 20 oktober. 20 oktober. 5 september. 5 september. 8 augusti. 8 augusti. 15 juli. 15 juli. 2 juni. 2 juni. År 1982. 1982. 2022. Eller 2022.
800, 800, tusen, tusen, 1200 eller 1200, 1200. Klockan. Klockan har en kortvisare, kortvisare och en långvisare. Den korta visaren räknar timmar och den långa visaren räknar minuter. En timme är 60 minuter. En minut är 60 sekunder. Kvart är 15 minuter. Halv är 30 minuter. Hel. 5 över, till exempel 5 minuter över 12. 10 över. Kvart över, 20 över, 5 i halv, halv, 5 över halv, 20 i, kvart i, 10 i, 5 i. Vad är klockan? Vad är klockan? Klockan är ett. Klockan är ett. Vad är klockan här då? Klockan är två. Klockan är två. Vad är klockan här då? Klockan är tre. Ja. Halv. Halv timme. Med halv måste vi tänka på nästa timme. Vad betyder det? Till exempel. Vad är klockan här då? Alltså 1:30. Men om vi skulle liksom säga halv, hur ska vi säga det? Jo, vi måste säga så här. Klockan är 1:30. Så den är ju 1:30. Men om vi skulle använda ordet halv så ska vi tänka på nästa timme. Så att här klockan är ju 1:30. Men om vi skulle säga halv så ska vi tänka på nästa timme. Så 1:30. Ja. Här då. Klockan är 8:30. Men om vi ska säga halv så klockan är 8:30. Precis. Vi måste tänka på nästa timme. Efter 8 så är det 9. Så klockan är 8:30. Här då. Klockan är 10:30. Så klockan är 9:30. Efter 10 det är 11. Så 10:30. Så klockan är 10:30. Precis. Över och i. Sida 12-6. 12-6. Om vi skulle räkna minuter, då säger vi till exempel 5 över och 10 över och så vidare. Så att från 12-6 så ska vi räkna minuterna. Om vi skulle räkna minuterna så säger vi
5 över och 10 över och kvart över till exempel. 5 över 12, 10 över 12, 20 över 12. Och andra sidan från 6 till 12 använder vi i om vi skulle räkna minuterna. Till exempel 20 i 11, 20 i 11, 10 i 2 till exempel och så vidare. Morgon, då börjar det från klockan 5 till 9. Förmiddag, då räknar vi från klockan 10 till 12. Så förmiddag från klockan 10 till klockan 12. Eftermiddag, där räknar vi från klockan 12 till klockan 18. Så från 12 till 18, då är det eftermiddag. Kväll, då är det från klockan 18 till klockan 23. Från klockan 18 till 23. Natt, då är det från klockan 23 till klockan 5. Så att natt är ju från klockan 23 till klockan 5. Viktiga ord, grundtal och ordningstal, baseball, elefant, möss, ballonger, apor, ankor, hundar, katter, kaniner, dövor, katt, fågel, får, kor, kamel, glasögon, träd, banan, datum, år, en sekund, en minut, klocka, en timme, häll och halv. Syftet med denna video var att lära sig klockan och de svenska siffrorna och lära känna skillnaden mellan vad vi kallade grundtal och det vi kallade ordningstal, sätta ord på dem och lära sig många viktiga ord på svenska. Detta var ju allt för idag. Om ni gillar min video, glöm inte att prenumerera på min kanal och lämna gärna tummen upp eller ner. Ha det gott! Hej då!